I en lägenhet på Blomdalsvägen satt jag med mina vänner och blev fulla på billig champagne. Ja, jag minns den kvällen. Det var lördag vecka 3. Våra skrattanfall och basen retade upp grannen på våning 2, och han hotade oss med knuten näve. Det var dags att gå. Vi gick ut på gatan och sjung en sång, tog fyran spårvagn till Avenyn, ramlade in på exet. Vi slog klackarna i taket och dansade i flera timmar. Sen så såg jag dig och någonting hände i mig. Jag träffade dig. Jag träffade vilket håll du skulle gå. Du sa att du bodde nära mig, att spårvagnen snart var här. Så vi gick mot Valands hållplats tillsammans. Det var dags att gå. Vi gick på gatan, jag sjung en sång, jag tog fyran spårvagn hem med dig. Men inget hände, du var inte som, inte som de andra. Vi gick på gatan, jag sjung en sång, jag tog fyran spårvagn hem med dig. Men inget hände, du var inte som, var du någon för mig? Var du någon för mig? Jag var själv på gatan och sjung min sång, såg fyran spårvagn åka ifrån med dig. Du sa att det var dags att gå, dags att åka hem. Det var det sista jag såg av dig. Det var dags att gå. Dags att gå. Det var dags att gå.